Jag sa, då var vi tillbaka med ett nytt avsnitt av NordicBets hockeypodd. Och bredvid mig sitter som vanligt Tyresös egen Gordie Howe, Johan Garpenlöv. Stort välkommen. Tackar. Du var precis som jag nere i Nyköping igår och tittade på JSM och såg din son bland annat vinna SM-guld med Djurgårdens J20. Ja, vilken höjdare. Det var helt fantastiskt. Vilken vecka jag har haft. Alltså det var en sån grym vecka det här för mig. Jag måste bara få berätta. Du kanske vet, du vet ju om det här, men jag hade turen och vann på V86 en miljon eller något strax över miljonen här i onsdags. Spelade V75 på fredagen, vann igen. Och så avslutar det med annan dagen, min son vinner SM-guld med J20 i Djurgården och slår Frölunda, som vi ska prata om idag. Det har varit en grym vecka, jag fattar inte. Det är den bästa veckan i mitt liv. Ja, vissa har tur. Ja, så. Mm. Så kan det vara. Men som sagt, vi ska inte prata om dina pengar och vi ska inte prata om JSM i Nyköping, utan vi ska prata som sagt om Frölunda. Och vi ska väl tillägga att om ni har missat någon tidigare avsnitten så kan ni gå in och se den. Hitta dem på NordicBets hemsida, YouTube, SoundCloud och förstås iTunes. Men som sagt, det är Frölunda som gäller idag, och till vår hjälp att diskutera Göteborgslaget så har vi tagit in ingen mindre än Mats Adrian, före detta klubbdirektör i klubben. Stort välkommen, Mats. Tack så mycket. Vad känner du inför den här utmaningen? Ja, utmaningen att jämföra med Garpens vecka så blir det svårt. Den är oslagbar. Jag tyckte han kunde nämnt att han har gift sig och så någon gång i livet också, som kanske är i samma paritet. Men, fått barn också, va? Ja, precis. Det finns några saker till som var stora. Men jag har inget sånt att jämföra med, utan jag tycker det ska bli väldigt roligt att prata lite Frölunda. Mm. Ja, det tycker vi också. Och innan vi drar igång med första fråga eller frågeställningen, så ska vi väl bara ta en kort historik och så får vi se om ni håller med, om det är kanske någonting som jag glömmer. Frölunda bildades 1930, men hockeyn fick vänta till 1944 innan det tillkom i föreningen. Klubbens första framgångsrika år kom under 60-talet då laget bland annat nådde 3 SM-finaler, varav ett ledde till föreningens första SM-guld. 1984 knoppades klubben av och blev en egen förening under namnet Västra Frölunda. Och säsongen 89-90 gick laget upp i dåvarande elitserien och har sedan dess hållit sig kvar i högsta ligan, trots ett par resor ner till dåvarande kvalserien under 90-talet. Efter att ha åkt ut en rad kvartsfinaler vid millennieskiftet lyckades laget nå sitt andra SM-guld 2003. Laget följde upp det med att knipa sitt tredje och senaste SM-guld 2 år senare, 2005, under den då berömda lockout-säsongen. Sedan dess har man haft det svårt att nå några fler finaler, och på senare år har man fått se sig själva åka ut i ett par kvartsfinaler, och nu så ligger man i semifinal då. Låter det som en vettig sammanfattning? Ja, jag tror att faktiskt vi spelade final 2006 också. Det gjorde ni. Ja, jag valde att inte ta med det. Nej, jag förstod det. Men jag vill gärna, eftersom det inte är så många gånger, får man lyfta fram dem. Det hade brutit hela flowet, kände jag. Ja, jag förstod det. Mats, vilka år jobbade du exakt med Frölunda som klubbdirektör? Som klubbdirektör började jag 2003. Jag var ju ordförande åren innan. Så jag jobbat i klubben i 11 år, 2000-2011. Varav 8 år, de 8 senaste då, som klubbdirektör. Och då var ju du med om den här härliga perioden där i mitten på, eller i början av 2000-talet med 2 SM-guld och så vidare. Vad var det som gjorde att ni fick den där resan där på 2000-talet? Nej, men all framgång tycker jag hos oss under de åren kom ju från att det fanns liksom en bra historia i klubben. Satsningen på juniorsidan fick ju vi en extrem utväxling på under de här åren. Fick fram väldigt många talanger. Egentligen började med att vi hade ekonomiska bekymmer som gjorde att det var rätt så turbulent runt klubben. Och i den satsningen som blev en åtstramning egentligen, så blev det ju väldigt mycket unga spelare som fick möjligheten att spela i A-laget. Och det gav en, liksom en framgångsvåg. Vi fick lite flyt. Vi gjorde tidigt en, alltså fastän vi var utsedda som lite svartepetter, vi hade haft lite skattebekymmer, vi var rättegångar, det var lite rörigt runt klubben. Och i den vevan så bestämde vi oss tillsammans, alla ledare för juniorlagen, A-lag, spelare, klubbledning, medarbetare, att vi skulle bli
Liksom, vi la fast en vision att vi skulle bli en av Europas bästa klubbar. Och ur det skapade vi extremt mycket energi. Vi var liksom vi mot världen. Mm. Men grunden var att vi hade en väldigt, väldigt bra tävlingsinriktad juniorverksamhet. Och vi kommer få anledning att komma tillbaka till den här juniorverksamheten lite senare, tänkte jag. Men det är kul att du nämner det, för att alltså just nu så är ju Frölunda och spelar semifinal mot Växjö här och klarar sig precis igår, vann på övertid och håller sig kvar i matchserien. Men, eller det kanske man ska säga, det är väl kanske tur det. Alltså om man tittar bakåt lite 2013 så pratade det om att Frölunda hade väldigt hårt ansträngd ekonomi. I fjol så säger man att man räddades av slutspelet, eller att ekonomin räddades av slutspelet. Men om man då blickar tillbaka 10 år som du sa då, så hade, alltså då var det väldigt bra ekonomi. Det var fullt hus på, i Skandinavien. Vad är det som har hänt sedan dess? Det är väl frågan jag ställer till er. Om jag ska göra en liten sammanfattning, så säga att 2000 så fattades det 25 miljoner i klubben, så ekonomin var inte så blomstrande. Däremot så blev den det under de här framgångsrika åren. Mm. Jag tror att vi toppade med ett eget kapital på drygt 60 miljoner. Så det var ju liksom 80-85 miljoner vi tjänade under 6-7 år. Och det gav ju grunden för att göra bra saker. Ibland när man pratar ekonomi så är det liksom, man förväxlar man saker och ting. Frölunda har ju en ganska, har ju fortfarande ett bra eget kapital, men vi har haft likviditetsproblem, eller de får jag ju säga nu med då, haft likviditetsproblem som vi lämnade efter oss. Och det var ju för att vi hade gått in vi hade investerat nästan 40 miljoner i att skapa fler arenor i Göteborg, isarenor, ishallar. Mm. Ihop med kommunen, och då låste vi upp 40 miljoner i aktier i arenabolaget, som numer klubben har då fått tillbaka med lite ränta. Så nu har även likviditetsbekymren liksom landat ut. Så egentligen är det, därför är det balansräkning och resultaträkning är två olika saker, men vi hade ju tuffa, när vi hade gjort det här investeringarna i arenorna, så fick vi tuffa resultatår med där vi var som sämst minus 28 miljoner på ett år. Mm. Och då äter man ju både eget kapital och framförallt då likviditeten blev extremt ansträngd på kort tid. Och det har ju de kämpat med därefter. Och som jag upplever då i slutspelet i fjol och säkert i år också då, kommer att göra klubben mer välmående, men också att man har fått tillbaka 41 miljoner från de här aktierna gör ju att likviditeten är lite bättre idag. Och de här 40 miljoner aktier för att skapa fler isytor, det var Frölunda Borg var en stor del i det. Ja, egentligen var det så här, Frölunda Borg i överenskommelse med kommunen så tar vi att vi skulle spela kvar i Skandinavium. Vi skulle investera i campus då för att bygga en träningsanläggning, och sen byggdes det 2 ishallar till i Göteborg. Så vi fick egentligen 2,5 isyta som var nya, som inte fanns innan. Det är det de pengarna låstes upp för. Och det, ja, precis, så det räckte med 40 miljoner för att fixa det? Alltså det där är ju en sak vi gjorde ihop med kommunen. Vi byggde egentligen en ishall för 38 miljoner, och det var det liksom våran insats. Och så byggde kommunen en upp i Angered, och sen så investerade kommunen 100 miljoner i campus, och vi tog den överskjutande delen som ungefär var 45 i att betala hyra då för liksom den träningsanläggningen. Mm. Och då måste det ha funnits tankar från er sida att bygga en egen matcharena, och då ville kommunen naturligtvis inte det, utan de ville att ni skulle satsa i flera isytor istället. Ja, egentligen var det en kombination. Vi ville nog inte, vi trodde inte på att kunna konkurrera i Göteborgs stad mot kommunens vilja med en egen arena. Vi ville istället samarbeta med kommunen och bygga en ny arena över tid, och det var därför vi gick in med aktierna i, alltså vår uppoffring var att köpa aktier i arenabolaget för att vi ville bygga en ny arena ihop med kommunen. Mm. Så det var liksom grundidén. Men i den här överenskommelsen, vilket gärna då, eller väldigt sällan kommer fram, så var det faktiskt att skapa isytorna. Jag brukar säga det att kanske mitt liksom ändå bästa testamente för 11 år, det är att vi har skapat 2,5 ny isyta i Göteborg plus ett campus för möjlighet att träna. Det är liksom ändå där grunden läggs för framtiden. Även om det tar 20 år innan man får effekt på isytorna för unga barn, så är det liksom, den investeringen kanske är den viktigaste.
Och det är lite det som Stockholm sitter i just nu. Man ska göra en liten jämförelse att det saknas isytor. Och Göteborg har inflyttning, kanske inte lika stor som Stockholm, men ni har i alla fall en stor inflyttning. Och då behövs de här isytorna för att kunna utveckla hockeyn och stå sig stark i konkurrensen mot andra idrotter. Absolut, ja. Och det, jag tror att när vi byggde de här två isytorna plus den lilla rinken extra i Frölunda Borg så är det 25 år, var det 25 år sedan man hade byggt någonting senast. Mm. Så det är liksom, det är så viktigt med isytorna för att skapa tillgängligheten och närheten till där ungdomar finns. Men när du pratar här om att ni var sugna på att bygga en ny matcharena, var det så att ni kände att Skandinavium inte höll längre som arena, eller var den för stor, eller var... Nej, men alltså det är ungefär så. Det där liknar väl Göteborg och Stockholm varandra. Det är svårt att konkurrera ut ett Skandinavien. Skandinavien är ju från 71. Mm. Det är en gammal arena. Kommersiella ytorna. Jag upplevde att den är en omodern arena för att kommersialisera fullt ut. Framförallt på liksom loger och de här andra bitarna som har skapat ekonomi. Men jag kunde också se ganska enkelt att de klubbarna som hade byggt arenor själva, det var inte så självklart att det själv gjorde klubbarna bra och starka ekonomiskt. Så därför ville vi göra det ihop med kommunen. Mm. Jag menar, Övik har en ny arena. Det är inte självklart att Modo blir jättebra med en gång bara för det. Det är ju egentligen Färjestad som lyckades, och HV som lyckades bäst att kommersialisera och var väldigt tidiga på arenafrågorna. För de andra klubbarna är det också ett ökat åtagande. Mm. Så det är inte själv, det finns inte ett liksom enkelt svar på den frågan. Men vi ville ha vi tror att Göteborg behöver en bättre evenemangsarena. Det trodde vi, tror jag Frölunda upplever idag också. Mm. Du, jag tänkte arena, men sportsligt under den här, ni var i final senast 2005. Året efter så var ni i final. Ni vann 2005, final 2006. Sen åren efteråt så hände det någonting sportsligt. Det vart inte samma kontinuitet. Det vart många tränare som kom in och bytte. Vad hände där? Ja, vi gick ju rätt så vilse i våran identitet. Det är ju väldigt mycket enklare att prata om det i efterhand i förhållande till hur man var mitt uppe i det. Men min reflektion efteråt har varit att vi gick vilse i att inte nöja oss med det, de liksom möjligheterna vi hade själva, utan vi valde egentligen att försöka skaffa oss fördelar med en stark ekonomi, att köpa oss kortsiktig framgång, vilket vi inte lyckades med. Kraven ökade ju såklart när vi var bra. Man ska också veta att både 2003 och 2005 så vann vi alla tre mästerskapen med både J18 och J20 A-laget samtidigt. Mm. Vilket liksom skapa den här liksom framgångstrycket. Men när vi kom 2006-2007 det året, så vill vi satsa på, vi tar in Kalle Johansson som tränare, assisterande tränare till Lillis, vi skaffar lite spelare utifrån. En liten story runt detta är att lockout-året var roligt för oss, men det också där ställdes hela våran filosofi på ända, för drafträttigheterna som hade varit 10 år tidigare till NHL-klubbarna för svenska spelare blev ju helt plötsligt bara 2 år. Mm. Vilket gjorde att helt plötsligt tappade vi spelarna med en gång. Och vi hade ju tidigare, menar Henke Lundqvist, som ändå är ganska bra, och Henke var bra hos oss. Han åkte över när han var 23 år gammal, tror jag Henke var. Mm. Nu åker de och åkte då när de var 19 år istället. Alltså vi tappade dem så snabbt. Så hela liksom den här idén vi hade på att fylla på med unga spelare. Så framgången vi fick med lockout-åren kostade oss också i andra änden. Att vi plötsligt tappade spelarna mycket snabbare. Fick ni lite smak på de här stjärnorna också när lockout-året var? Och sen visionen av att bli bäst i Europa. Att direkt inte vara bäst i Sverige, utan vi skulle bli bäst i Europa. Och då var det den enklaste vägen att köpa sig till det. Förstår jag tänker. Ja, kanske inte så kortsiktigt som 2006, men säkert några år. Alltså, vi ändrade ju lite grann då filosofin. Det uppfattades som stjärnor, va? Men det vi valde då när vi tappade de unga spelarna så snart, det var att vi skulle satsa på spelare som hade varit över och vänt i Nordamerika. Och så försöka få dem som inte riktigt etablerade sig där att vilja komma hem och vara sugna på liksom, och vara bra hos oss istället. Mm. Och där fick vi inte alls den utväxlingen, och kanske inte heller alltså motgångsåret som egentligen är 2007 för oss när vi går fel och Mora och vinner 2 raka matcher mot Modo på slutet och vi hamnar i mellanskiktet mellan slutspel och kvalserie. Jag tror vi blev 9 det året.
Och det gjorde att där skedde väldigt mycket i klubben. Förtroendet minskade för sportchefer, för mig. Styrelsen ville ha förändring, sponsorerna ville ha förändring. Det skapade liksom ett tryck utifrån tryck som vi inte hanterade bra. Utan då valde vi egentligen att försöka satsa mer pengar. Jag tror egentligen inte att det beror på att vi var imponerade av lockoutårets stjärnor, för vi valde lockoutåret att satsa på egentligen samma filosofi. Vi satsade på våra egna spelare plus några spetsspelare. Vi har alltid haft under mina år minst 50% spelare med en förankring i Frölunda. Mm. Så det gjorde liksom, stjärnåret var ändå Daniel Alfredsson och det var Christian Bäckman och det var Per-Johan Axelsson. De var ändå liksom från våran klubb. Henrik Lundqvist. Henke var i försäkt kvar, men Henke kom inte hem för lockouten. Han stannade ett år till. Han var ju hos oss. Ja. Så Henke stannade ju. Så det är därför jag säger att jag tror inte att det året liksom gjorde oss, fick hybrisen på det sättet. När vi inte fick framgång efteråt och trycket kom, då valde vi att gå på mer etablerade spelare. När vi tyckte att juniorerna försvann snabbt, vi gick satsade på etablerade spelare. Och samtidigt började vi där. 2007 började vi faktiskt med arbetet med Campus. Att vi skulle satsa på en träningsanläggning. Så vi fick juniorerna att komma tidigare till oss och träna bättre och bli bättre tidigare. Och så, på så sätt få mer nytta av dem. Mm. Fast detta var ju fortfarande, alltså under den här perioden, om man då tittar tillbaka på publiksnitt och sådär, så hade ni fortfarande väldigt högt publiksnitt. Absolut. Ja, men de här åren är helt okej också ekonomiskt, trots att vi hamnar i mellan... när vi inte ens gått till slutspel här 2007, så är det inga ekonomiska katastrofer för oss, utan de kommer ju 2009-2010 de smällarna. Så vi hankar oss rätt så bra fram där ekonomiskt, men det är ju mer att verksamheten slits sönder under de här åren. Man tappar sin röda tråd i föreningen, eller? Ja, lite grann så. Och vi tappar också ledare. Jag vill ändå säga att oftast det vi har så gjorde oss bra, det var ju att vi hade extremt liksom, bra kontinuitet på ledarsidan. Liksom, i de yngre systemen, framförallt 10-18 och 10-20. Och där lades ju mycket av grunden i liksom, föreningens kultur. Mm. När det började liksom, splittas upp så fick vi liksom, Janne Karlsson till exempel, som har varit jätteviktig i alla fall under mina år. Med Janne Karlsson som har varit hos oss i flera vändor. Har alltid varit bra. Frölunda har alltid varit bra när Janne har varit med. Han har varit på J18, han har varit i J20 och han har haft, varit med i A-laget. Mm. Och sen kom Janne sig iväg på lite utflykter och fick pröva sina vingar, vilket har varit jätteroligt såklart. Men samtidigt så tappar vi en hel del på det. Om vi kontinuitet på ledarsidan, om vi vänder, eller vi lyfter upp blicken till A-laget, så ja, ni hade ett gäng tränare där på under den här perioden när det var lite turbulent med allt ifrån egentligen Lillis till Melin till Dahlén till Bäckman och så vidare. Mm. Kan du berätta från din sida där uppifrån, vad, när man sitter där och tar det här beslutet, varför tar man bort en tränare som jag kan tycka många gånger så lätt? Antingen beroende på att ni är en kvartsfinal eller att man inte uppnår något mål, att man inte vågar satsa på den här spelaren eller den här tränaren lite till. Varför tar man det här beslutet? Om man börjar med alltså nu, det låter lite värre än vad det är, men du räknar upp då, men om man börjar med Lillis som fick lämna oss då 2007, så hade vi en tuff start där, och jag tror att Lillis får sluta hos oss någonstans fram i novemberuppehållet. Alltså vi har, nu tror vi har 0,7 poäng i snitt sen säsongen började. Och det är ju kombinationen av att någon försöker få en kortsiktig förändring. Och det fick vi det året när Bäckis kom in, Per Bäckman kom in. Vårt bekymmer var egentligen att ett år senare så hade gruppen inget förtroende för Pelle. Då försvann liksom spelarnas relation till Pelle Bäckman. Så på ett år, så från att ha fått en liten effekt under kortsiktigt, så fick vi en backlash av det därefter. Vilket gjorde att det blev liksom helt fel. Och det visar lite grann som man i efterhand kan säga att gå och göra kortsiktiga tränarbyten är säkert flera gånger effektfullt. Men när den långsiktiga konsekvensen blev som det blev hos oss, så var det ju ett förödande beslut. Då tog vi in Roger som hade blivit ledig från Färjestad. Och då visste Roger att han kom in till oss på ett kort kontrakt från december fram till april,
Och att då Kent Norberg skulle komma som sportchef och Kent skulle äga frågan vem som skulle bli tränare. Och egentligen hade styrelsen sagt till mig och Christer Kjellgren som då jobbade med detta att vi skulle backa undan från det sportsliga. Så vi fick ju göra den överenskommelsen med Roger att du får vara med fram till april, det är det enda vi kan lova dig. Vilket jag tycker är efterhand också är väldigt synd, för vi hade behövt ha Roger några år till. Han har varit jättebra för oss, han passade perfekt in i våran miljö. Men omständigheterna gjorde att Roger fick ett kort kontrakt hos oss. Men om vi kommer tillbaka liksom till nutid lite grann. Det vi ser växa fram idag, det Frölunda vi ser växa fram idag. Finns det några likheter med dagens Frölunda, med det Frölunda du var med och bygga upp? Ja, jag tycker att jag hör att, nu får jag liksom ändå ta att jag inte har den insikten exakt i allt hur de agerar nu, men det känns som att man är på väg att skapa, egentligen man har byggt A-lagets modell först och sen nu skapar man det neråt i J20 och J18 också, att ha liksom samma spelsätt, samma spelmodell och så den röda tråden den vägen. Vi byggde den andra vägen, men det är egentligen samma sak, att man fick alla de här tre lagen och kanske också U16 elitlaget att liksom agera på samma sätt. Det tror jag att man är på väg att bygga. Det jag är glad för idag, det är ju att den här draftregeln har ändrats så att den är 4-årig idag istället för 2-årig, så att man kan idag behålla spelarna lite längre. Och det har blivit vanligare med utlån och sådär från NHL, så man kan ha spelarna lite längre. Så jag ser många likheter och jag tycker de gör det jättebra, Roger och hans gäng, hur de har drivit A-lagets verksamhet, vilken effekt de har fått på unga spelare genom att träna bra, vilket också jag kan se ibland de har fått lite negativ effekt på äldre spelare, men på de unga spelarna fantastisk utveckling. Jag är lite frågande till själva den här strategin som man har byggt upp i Frölunda. Roger är ju väldigt känd för att satsa på unga spelare och gör det väldigt bra på att utveckla dem, men går det att vinna ett SM-guld eller går det att nå ett SM-guld? En strategi är att satsa på spelare som riskerar att lämna så fort de har blivit, ska man säga, SM-guld bra. Ja, när det var 2-åriga regler så tyckte jag att det inte gick. Det är möjligt att det går nu. Jag har lite svårt att göra den bedömningen. Kvaliteten på elitserien tror jag, utan att vara elak, så tror jag att den är lite sämre idag. Och den kommer bli ännu lite sämre när man blir 14 lag. Så jag tror Garpen är bättre på liksom att fundera om det är möjligt idag att vinna SM. Alltså idag ser man kanske lite grann att Skellefteå och Växjö uppfattas som mer seniora i sitt spel. I det som pågår just nu då, att Frölunda lever lite på en skör tråd. Men det hade varit roligt om det gick. Mm. Vad säger du, Garpen? Nej, men jag tror att det gör det. Och det är precis det som Skellefteå gjorde när de satte igång. De hade en röd tråd, de hade en idé hur man ska träna och spela. De byggde upp ett sätt i hela föreningen, en träningsfilosofi, en spelfilosofi och ett sätt att vara, och en hel förening som då jobbade ihop mot det här målet. Och det gick ju inte på ett år, utan det tog ganska lång tid innan de nådde det här SM-guldet. Och jag tror att Frölunda är på väg. Mm. De kommer kanske, nu har de chansen att vinna det här året redan i och med att de är i en semifinal och de lever. De kanske inte har oddsen på sin sida just nu, men de är på väg. Och det handlar om att höja nivån på allt man gör sportsligt för att nå dit. Och att då ha en juniorverksamhet där man höjer kraven, man har skickliga spelare. Man vet att man kommer förlora spelare efter varje säsong. Men då måste det stå flera spelare på tur som är nästan lika bra eller är lika bra. Och sen måste du ha den här stommen då av spelare, typ som Joel Lundqvist är nu, ihop med Lasu och ett gäng andra spelare som driver dem fram hela tiden och som vet vad det innebär, som ställer upp på den här träningsfilosofin, den här spelfilosofin som de har, och sen så börjar man jobba och sen ska man ju då fylla på med spetsspelare då, riktigt, riktigt bra spelare som man lägger krut på ekonomiskt, som kommer in och verkligen levererar. Kan du få ihop det här tankesättet då som de har börjat jobba nu och satt, då kommer de vara ett topplag, och är man ett topplag över tid då kommer man ha chans att vinna. Så
För det jag tänker på är alltså att de som kanske är ledande spelare i dagens Frölunda ligger på åldern runt kanske 20-23. Och riskerar väl alla att lämna så fort de gör en bra säsong. Jag tänker på en Andreas Jonsson, en Erik Gustafsson kanske, en Mattias Janmark. Är det inte en stor risk att man tappar just de ledande spelarna som man inte kan ersätta sådär lätt efteråt? Risken är ju stor, och det gjorde ju Skellefteå också. Om du tittar på, de tappade 9-10 av sina bästa spelare inför den här säsongen. Men då har de andra spelare som kan hoppa in här och fylla på. I och med att, man sa att jag var inne på det, SHL har ju inte blivit bättre med åren. Så kan man ta det här steget nu och klara av det. Och det är nog enda steget att göra det på, tror jag. För annars är man ute på djup vatten och ska värva in de här stjärnorna och bygga ett lag som ska vinna SM-guld. Du kan ha tur, men många gånger ser vi att det inte går, för att du får in ett gäng spelare som kanske inte brinner för klubben så hårt eller är beredd att göra det här jobbet varje dag som man vill göra. Så att jag tycker att Frölunda är på rätt väg. De har blivit ett steg bättre i år. Förra året kvartsfinal, nu i år semifinal, kan bli final. Det är så här det måste gå till om man nu ska vara och bli ett topplag som ligger där uppe hela tiden. Och det krävs ett otroligt jobb från alla inblandade. Allt egentligen från marknad till klubbdirektör till sport till sjukvård. Så alla måste tänka likadant och driva mot det här målet varje dag. En grej som är väl som kom ut och som skapade lite rubriker var att man skrev ett långtidskontrakt med Roger Rönnberg som nu sträcker sig till 2019. Är det rätt väg att gå, tycker ni? Ja, det är ett ovanligt grepp att ta. Och det, därför kanske det är rätt just att göra det så. Det finns säkert folk som har synpunkter på det, men på något sätt så tycker jag att det är bra att man försöker gå liksom en egen väg och tro på någonting. Och inte minst med våran historia då, där det har liksom blivit att man nästan hamnade, eller vi hamnade i bekymmer på grund av kortsiktighet på ledarsidan. Och då kanske det är precis det Frölunda behöver. Enda nackdelen är det ju att man skriver avtal med någon när det går bra. Det är klart att när det har gått dåligt några år så kanske det inte är lika roligt att ha ett långt kontrakt. Men just nu tycker jag utifrån att det känns som ett liksom fräscht beslut och ett modigt beslut. Och det hoppas jag föräldrarna kommer nytta av. Som sagt, det finns ju positiva aspekter, men de negativa just det här när det börjar gå dåligt. För hur ska man tackla en sån grej? För det kommer väl kanske komma, eller? Ja, det kommer det göra. Det kommer gå dåligt, mindre bra på grund av olika anledningar. Ibland så har man kanske inte laget för att uppnå den målsättning som folk kanske tror att laget har. Jag gillar det här beslutet. Jag tycker att har du hittat en tränare som har energin, som driver, som är nyfiken, som vill utveckla, varför ska du gå och hämta in något som du inte riktigt vet vad du får? Utan jobba med den här tränaren, gör han bättre. Det är inte bara en tränare, utan det är 3-4 tränare med målvaktstränare som driver laget varje dag. Och den här kombinationen av tränare är, kan du få in rätt kombination som har den här energin och nyfikenheten och viljan att utveckla hela tiden, då skulle jag gärna jobba med dem över tid och ge dem här förtroendet att jobba över tid också med ett långt kontrakt. För någonstans så sänder det signalet till en hel förening och till spelarna som är där att det är så här vi ska jobba, det är det här vi tror på. Och det här med, jag tycker det här är lite svenskt också, att man hör jätteofta att folk, journalister säger att de har tröttnat på tränarens röst. Jag har haft tränare över tid och jag förstår inte riktigt vad man menar med det. För någonstans handlar det om att spelaren ska bli bättre varje dag. Det är upp till han att bli bättre. Tränaren ska tillstå möjlighet att ge de här förutsättningarna till spelarna att bli bättre. Sen är det ju den här kombinationen då av både spelare och tränare att man hela tiden vill bli bättre. Och har man det och den drivkraften, ja, då kör. Jättebra beslut tycker jag av Frölunda att skriva ett långt kontrakt med Rönnberg. Vad ser vi för framtid för just Rönnberg? Han kom från att vara juniorlandslags förbundskapten och tog över här. Finns det kanske så att han en gång ska ta över efter Per Mårts? Det är nog inte Frölundas tanke. Det är nog inte Frölundas tanke, men hur tror ni Roger Rönnberg tänker? Det är klart, jag tror att han som tränare vill man ju också utvecklas och nå toppen. Och det bästa man kan vara i Sverige är att vara förbundskapten. Och det finns ju bara en plats. Så att, och Per March har väl 2 år till, eller
ett år till efter det här. Så att, och då har ju Rönnberg kontrakt över det, så att han är nog inställd på att göra Frölunda så bra som möjligt och lyfta upp dem till bli en maktfaktor i SHL. Men vi var inne på det lite innan, det här med Frölundas juniorverksamhet. Och de alltså hyllas ju av många som för att ha Sveriges kanske bästa juniorverksamhet. Och sammankopplat med den här nya träningsanläggningen som har haft, så har det gått väldigt, väldigt bra. Men just vad är det liksom som är grunden i det hela till varför det går så bra? Ja, på min tid så gjorde vi ju lite studier på vad som gjorde att människor valde att gå till Frölunda. Och då var det två saker när man var ung spelare. Det ena var att man fick förutsättningar att träna bra. Och sen att klubben var framgångsrik. Alltså att det fanns en möjlighet att komma upp i A-laget. Att det fanns liksom det här systemet. Mm. Det var väldigt tydligt. Jag tror att läser man Modos gamla studier som när man gjorde studier på sitt hockeygymnasium och 70-talisternas framgångar, så är det samma sak. Att man ville vara där framgång var. Och då är det viktigt att vara framgångsrik för att få juniorerna. Jag vill ändå säga att Skellefteå har egentligen valt en liten annan väg. De tar egentligen spelarna i lite yngre åldrar från sitt Västerbottensområde. Och fick rätt mycket kritik för det i början. Idag hyllas de för det. Och det är man ju glad för, att de liksom orkade stå ut där i. Men i början fick de kritik för de tog dem lite tidigt. Och började träna väldigt hårt. Och då fick de på det sättet bra utveckling tidigt. Men Frölundas modell att attrahera människor, precis när de går in i gymnasietiden, har man bra verksamhet så får du också bra spelare till dig. Nu har ju Frölunda egentligen de sista två åren plockat juniorlags landslagsmän till sitt A-lag. Man ska ha med sig det att det är liksom, Janmark har inte utvecklats i Frölunda, Erik Gustafsson har inte gjort det, Fantenberg har inte gjort det. Det är många spelare som egentligen är värvade till Frölundas A-lag, men som är rätt så unga. Och det, de har ändå liksom fått till den känslan och uppfattas som att det är bra och att man utvecklar unga spelare. Det man har i Frölunda idag är egentligen att man har fyllt på i fjärde linan med juniorer. Man har Jakob Larsson, John Nyberg, två backar från J20 som varit med en del i år. Det är inte så att det har strömmat upp juniorspelare som utvecklade i Frölundas verksamhet just nu. Men jag tror att de kommer få det på grund av att de uppfattas som framgångsrika. Och där är det ju inne på en bra sak där. Alltså att de har ju, istället för att värva en medelmåttig SHL-spelare, så har man värvat en ung juniorlandslagsstjärna som man tar in, som har drivet, som vill utvecklas i den här miljön då, med de här tränarna som jobbar med de här spelarna varje dag och vill liksom ha den här feedbacken och det här jobbet varje dag och fått utveckling på dem, och på så sätt så har ju laget blivit bättre och bättre hela tiden. Och i det här så måste du ju absolut lotsa upp de här juniorspelarna från din egna led. För kväver du den verksamheten, då har du ingen bra juniorverksamhet. Då lägger de av ganska fort och då vill de vidare, och så blir det här gurglet inom föreningen. Så den kombinationen är ju svår att göra. Men då har ju de, istället för tagit de här medelmåttiga SHL-spelarna, har de tagit de unga hungriga spelare istället, och det har ju gjort att de har en grym energi, tycker jag, i sitt spel, i sin förening just nu. Ja, och jag delar den bilden. Samtidigt så tycker jag att när man pratar om att liksom Frölundas juniorverksamhet är så bra, så kanske man ändå ska försöka säga att det är faktiskt andra juniorverksamheter som har varit väldigt bra, inklusive Svenska ishockeyförbundet, där Frölunda har haft smartnessen att plocka de spelarna till sig. För det är ju där Roger också, tror jag, blir som bäst. Jag tror inte Roger hade varit lika bra om man hade plockat in liksom 6 stycken medelmåttiga SHL-spelare i åldern 32 år och helt plötsligt gå upp på den arbetsbelastning och den intensiteten han vill ha. Det hade inte funkat. Så det, liksom, det är klok helhet runt det Frölunda gör. Men det är lite kejsarens nya kläder att det är som fantastisk juniorverksamhet som har skapat det. Men det kommer att ge bra juniorer. Vi hade under några år nackdelen av det. Vi hade för många juniorer som var bra, vilket gjorde att alla fick inte chansen på det sättet de önskade, vilket gjorde att de flydde ut i allsvenskan främst, och sen så tog andra vägar till elitserien, och då fick vi kritik för att vi hade inte spelat Patrik Zackrisson tillräckligt mycket hos oss. Vi hade inte, alltså vi fick, det blev negativt när man fick för många bra i sin juniorverksamhet, för alla fick inte den speltiden och tyckte att de förtjänade. Nej, och det där är det ju problemet i SHL-klubbarna nu, när man har en bra verksamhet, juniorverksamhet, att
får du upp en kull eller kullar där det är väldigt lyckosam och du lyckas utveckla de här, då gäller det att du har en väldigt bra strategi att låna ut de här spelarna ut till allsvenska klubbar för att liksom ha en bra relation med de här spelarna så att du kan lyfta tillbaka dem när de andra försvinner. Men det jag tänkte på också är det att det är lite ekonomi i det här, Mats, också. Du har ju suttit med pengarna. Att värva in en spelare, en ung juniorlandslagsspelare som är draftad av ett lag som du vet kommer bli signad, då har han i 1, 2 och ibland kanske 3 år, då får du betalt för honom när han lämnar. Det får du ju inte av en medelmåttig SHL-spelare som du värvar in. Om inte den hamnar i NHL helt plötsligt. Precis. Men det håller med dig i teorin, Johan. Det som jag upptäcker som gör mig lite orolig, det är att SHL-lagen tar spelare som redan är draftade och dessutom signade av sin NHL-klubb och sen tar man dem på lån. Då får du inte en krona. Nej, det är fel väg att gå. Ja, så därför är det lurigt. Och det är kanske lite det som Jakob är inne på, som är lite lurigt med Frölundas modell. Det är att man får dem så kort tid. Alltså de är 1 år. Och då eventuellt signade innan. Då liksom förlorar du den ekonomiska uppsidan. Däremot om du kan få dem, så de pris som du är inne på, kanske 3 år. I bästa fall 4 år, då får du maximal utveckling på ekonomin i det också. Och det är ju där att hitta den balansgången. Samtidigt måste du ha tillräckligt bra spelare för att du ska vara ett bra elitserielag. För det är ändå det som är hela tiden elitseriens bekymmer. Mm. Eller SHLs bekymmer. Det är ju risken att du inte är tillräckligt bra och risken att du åker ur. Precis. De krafterna som kommer då, då är det inte någon juniorverksamhet som är vattenvärd. Tyvärr. Nej. Tyvärr är det så, va? Nej, så är det. Och det är det här som är det svåra då som klubb. Att ha en juniorverksamhet, ha ett A-lag. Du måste hela tiden undvika de här sista platserna för att få kontinuitet i din verksamhet. Slippa de här åren där allting ställs på sin spets och alla ska sparkas och så vidare. Mm. Till att liksom få det här rulla på över tid. Och det är tufft i SHL. Och efter varje säsong kan du tappa spelet i NHL, KHL, Schweiz, så att du kan bli av med 10-12 spelare. Står du inte rustad och är lite proaktiv i det, då kan det snabbt gå ut för. Men vad skulle ni säga att ni ser för framtid för Frölunda här? Om vi blickar framåt 2-3 år. Min känsla är att Frölunda har en väldigt positiv framtid de närmaste åren. Med det liksom kontinuiteten på ledarsidan, utvecklingen av den röda tråden ner i J18 och J20, så tror jag man kommer att attrahera bra talanger som kommer vilja komma till Frölunda och få den här utvecklingen som de har visat de sista åren. Så jag tror Frölunda har väldigt positiva år. Eventuellt att det är på bekostnad av att man inte orkar gå hela vägen och vinna mästerskap. Men jag skulle inte få när man också lyckas med det inom de närmaste åren med den energin det här skapar. Ja, jag håller med. Jag tror att Frölunda kommer vara ett av de här lagen som kommer ligga i toppen och vara ett topp 5-lag över tid. Och ger du det och har en verksamhet som de har, så kommer du få vissa kullar som gör att du någon gång kommer vinna det SM-guldet. Men om man jämför med Skellefteå kanske, så är det ju många av de spelarna som är deras grund idag, är ju kanske de här spelarna som kanske inte var de bästa alltid, alltså i juniorlagen. De som inte har tagit steget över till NHL, utan de som kanske låg precis under. Är det den vägen som Frölunda, finns det de spelarna under till? Alltså om man tittar på Frölunda nu, de som är den här stommen i Frölunda, det är ju Christian Bäckman, du har Kristoffer Persson på backsidan, du har på forwardsidan har du ju Joel Lundqvist naturligtvis, du har Kamberg där. Det är ju äldre spelare, tänker jag. Fast det är de som du måste ha som en stomme. Sen måste du ju ha en juniorverksamhet med toppar som kommer försvinna, och sen har du de här som du pratar om som ligger bakom. Men de är ju tvungna att kliva upp nu som i Skellefteås del, tack vare att de tappade nästan halva laget. Och då måste man ha de här spelarna som du kan lyfta upp. Men vilken stomme ser vi ta över efter just de här Lundqvist och Kahnberg och så vidare? Har de den stommen? Det vet inte jag faktiskt. Jag måste säga, det det här är ju dilemma. Jag tycker det är svårt att jämföra med Skellefteå, för jag tycker faktiskt att Skellefteå värvar in rätt så bra spelare för att liksom skapa ett bra lag. Man liksom Persson och Sakrisson och de, det är ju inte inga dussinlirare i elitserien idag. De är rätt så bra nivå. Fast de utgör kanske inte riktigt stommen i Skellefteå. Nej, men de ger spetsen. Absolut. När det ska liksom avgöras. Det är ändå där, om man ska vinna
så historiskt sett så har det ju varit liksom spetsspelarna som gör skillnaden, vilka som vinner, målvaktssidan och så de spetsspelarna, offensiva eller backen. Men det Frölunda har framför sig, det är ju egentligen om man eventuellt kan få till att plocka hem spelare som har utvecklats. Jag kallade detta någon tid en circle of life, att man skulle utveckla spelare som fick möjligheten att gå till NHL och sen ha möjligheten att plocka och dra nytta av dem i liksom nästa skede i sina karriärer. Och det pratas ju en del om det i Göteborg nu, att man vill liksom få hem Tömmernes, Joakim Andersson. Man har ett antal spelare födda mellan 87 fram till 92 som är Johan Sundström en annan, som är borta i NHL nu och i AHL. De kanske, några av dem kan bli de framtida. Joel är ju kvar ett tag till. Och Joel är precis som inne i skolan sedan tidigare. Lasu är en sån kulturbärare till att driva träning. Men man behöver ju också de som är riktigt bra. Och de behöver nog få hem några sådana för att kunna bygga ny stomme kulturbärare, som brukar kalla det för. Mm. Vad hade varit en drömvärvning för Frölunda att få hem till nästa säsong? Vi får räkna bort Henrik Lundqvist då kanske. Jag tycker de namnen du sa nu, Sundström, om han kommer hem, en bra center som har varit ute, inte riktigt fått till, det skulle vara en riktigt bra spelare i SHL. Du har Tömmernes som skulle kunna komma hem och vara ute och kan komma hem igen. Ja, det är de jag kommer på. Det är två riktigt, riktigt bra spelare som skulle kunna komma hem och göra skillnad i SHL. Mm. Och som ändå är unga, va? 92 år. Alltså de kommer ju den liksom, tidigare generationen som har varit där. De har varit där som juniorer, J18, J20, gått hockeygymnasiet i Frölunda. Har liksom den kulturen. Och det är ändå den jag söker lite grann, som också Joel och de i skolan i. Va? Det var viktigt att vinna, att lära sig att vinna. Mm. I unga år, och mitt sista år i Frölunda som jag var med hela säsongen, jag slutade ju i oktober, men i april så vann vi faktiskt både J20 och J18 igen, vilket vi inte hade gjort på några år, och det är, tror jag, är så viktigt, va, att man är med och vinner. Nu spelar man final mot Djurgården igår, och man kunde ju satt, eftersom det var Garpen hade vunnit mycket veckan, så var det självklart att Djurgården skulle vinna, men också att Djurgården spelar inte just nu med sitt A-lag. Frölunda var tvungna att ha sina några bästa J20-spelarna med A-laget. Mm. Precis som Linköping hade dagen innan, som Frölunda slog i semifinalen. När man kommer till de här juniormästerskapen så är det rätt så viktigt vilka spelare man har tillgängliga. Det skiljer inte så mycket mellan lagen. Så en spelare hit och dit gör skillnad. Men den kulturen att vara med och vinna med juniorer, jag tror att den är jätteviktig. Och det har Tömmernes och de varit med och vunnit, så vet man vad som krävs. Och det är, även om det är på junioråldern, så har man nytta av det sen också i senioråldern. Och ja, det vinner ju precis det går ut på. Men på juniorsidan vill jag ändå vara... Jag tycker att utvecklingen av spelarna är det viktigaste på juniorsidan. Om man vinner så är det ett extra plus. Det ska ändå vara, först ska utvecklingen vara. Den idé man har i föreningen, hur man vill utveckla spelarna, det ska vara nummer ett. Hur man vill spela hockey och hur man vill individuellt utveckla de här spelarna. Om du nu... Och det är det jag menar, Johan, när jag säger så. Att, alltså, kulturen att tävla varje dag, om man säger så. Mm. Att tävla jämt för att bli bättre, att få vara med... Liksom att rensa undan, om jag är elak, rensa undan de som är halvbra i J20, så att J18-spelare som är väldigt talangfulla får tidigt tävla och vara med bland bättre. Precis. Det skapar en kultur där man vinner. Sen om man, precis som du säger, därför jag säger det, att det är så små marginaler om att vinna ett juniormästerskap, för det är liksom en match. Ja. Men att få den kulturen där man drivs av det, att vilja vara med och tävla och få vara med och tävla mot äldre och svårare motstånd, det är viktigt för att få en bra lagsverksamhet. Och det håller jag med. Det är precis det som du sa, kanske lite fel från början. Men det är, ja, men jag uttryckte mig. Alltså, det är inte att vinna matcherna i sista mästerskapet. För det är det jag menar, att det är små marginaler. Ja, precis. Men det handlar om att få in en vinnarkultur. Ja, eller en tävlingskultur. Mm. Ja. Och utveckla individer också i det. I den tron man har i den verksamheten. För alla tycker ju inte likadant i föreningar hur man utvecklar spelare. Och det är bra, tycker jag, att man har olika vägar att gå. Men och Frölunda har sin, och Skellefteå har sin, och Djurgården har sin och så vidare. Så att, men just det, att jag har sett flera gånger att man går fel i det här som juniorer tränar. Att man, det är viktigare att vinna matcherna än att utveckla individen och laget ut efter vad föreningen vill. Och då får du inte utvecklingen på de här spelarna. Så att, det ska ju stämma överens med då, hur A-laget spelar och så vidare. Men David, du var inne på det tidigare, Mats, att man har plockat in väldigt mycket unga spelare, och man kanske inte kunnat lyfta upp de här spelarna i A-laget som
man har kanske velat. Betyder det att de har lite misslyckats med sin strategi? Liksom? Att utbilda spelarna på rätt sätt? Ja, men jag tror att det handlar väldigt mycket om att man måste förstå att det är svårt. Alltså, SHL-nivån kräver rätt så mycket. Det är inte så enkelt för en 96-97 att spela liksom bra nivå i SHL. Det krävs rätt mycket talang och det är möjligt att Frölunda inte har jättemycket sånt just nu. Egentligen tycker jag svensk juniorishockey, utan att jag har sett jättemycket sista åren, men det är ganska likt. Alla liksom kör, alla de ser rätt så lika ut. William Nylander stack ut lite, var lite annorlunda, och det var väl inte alla som älskade det. Men egentligen behöver vi de som är lite annorlunda, och kanske Frölunda spelare, det jag har sett i alla fall, så ser det liksom energiskt, liksom man kör hårt, man driver, men det ser ganska lika ut. Mm. Och det kan jag väl vara lite orolig för då. För jag menar, den som är Frölundas bästa unga spelare, det är ju Andreas Jonsson, han är från 94-kullen. Mm. Och Andreas stack ut där och jag tror har vunnit både U16 SM och J18 och J20 under några år, och han stack ut. Men jag vet inte om Frölunda har jättemånga sådana idag. Ett tag hade vi för många. Jag vet när Uffe Dahlén var hos oss. Jag tror han spelade 5 juniorer i semifinal mot Linköping. Och ändå fick Uffe liksom själv för att det var liksom, ja, vi var för dåliga och kritik. Alltså det är rätt så otacksamt det här. Ja, verkligen. Alltså det är liksom, ibland undrar liksom om man orkar inte ens tänka tanken. Jag tror faktiskt att vi hade 5 juniorer som spelade med oss under Uffe Dahléns första år. Och då fick vi kritik för att det var för dåligt. Mm. Att vi var för dåliga. Precis. Det är hemskt, är det. Mm. Ja, du var inne på en intressant grej, tycker jag, och just att alla ser lika ut, och det styrs ju lite från Svenska Hockeyförbundet hur man vill att hur man vill att man ska spela egentligen. Och då är det ju mycket det här intensiva, lite mer kanadenska, rakt fram, driva på mål, slänga puckar på mål, gå på returer. Det här spelarna, eller liret, börjar ju försvinna mer och mer i svensk hockey, tycker jag, och där skulle jag vilja att man sätter in lite större resurser till att uppskatta de här spelarna som har spelet med sig. För någonstans så är det så, ska du gå hela vägen så måste du ha spelet med dig. Du kan inte bara vara stor och stark och fysisk eller jobba hårt som forward och tackla allt som rör sig, utan du måste ha spelet med dig för att göra resan och bli lyckosam. Och det är det som Skellefteå är så bra på. De har fattat det här, att det är viktigt med spelförståelse, passningar, mottagningar, och klara av att göra det i hög fart. Nej, men jag delar det, och det är liksom därför jag tycker att kanske att det är inte bra när spelare som kommer från junioråldern liksom hamnar, liksom blir fjärdelinare, och så ska de åka runt och tackla och stå framför mål och liksom vara lite fräna. Så det är ju liksom bra i sig. Det man behöver, liksom, om jag liksom drar historia, va? Erik Karlsson, Lars Eller, vi hade lite den typen av spelare som, alltså, de var extremt bra, men de spelar NHL idag. Både Erik och Lars på liksom en bra nivå. Och Erik då extremt hög nivå. Men de spelarna, jag vet inte om man inte tillåter det idag i svensk hockey, att det blir så att alla ska se likadana ut. Då är jag orolig, för det kändes som William Nylander, som ändå har lite extra, att han nästan blev som att då var det fel på honom. Så fick man inte vara. Och det är det här också, det klassiska, att som jag brukar säga, är du en hårt jobbande spelare och aldrig kan slå en passning, det är ingen som reagerar. Men är du en skicklig spelare och du gör en felpass någon gång, eller du försöker dribbla på blå, då blir det ett jävla liv. Mm. Och det är den här uppfattningen, de här sanningarna som folk går runt med, att hur man vill att man ska spela, som inte alla gånger kanske är rätt. Det är som Lex Mattis Olimp i Göteborg för någon match sedan här, att han tappar pucken, Mattis, och så blir det liksom ett baklängesmål, och så blir det världens liv runt det. Och Roger gjorde det väldigt bra. Han talade om att, men hallå, allt Mattis har betytt för det här laget och allt han gör, om jag säger att han inte får göra det, då slår han inte de passningarna han gör. Precis. Men den typen av spelare behöver vi få fram fler av. Och det måste vara okej att vara liksom spelskicklig. För då går jag tillbaka till när jag tycker att hockey är roligt att se på. Då är det när det är många bra passningar. Det är ju inte när liksom folk åker runt bara och lägger dumpar och så tacklar varandra och så vinner kanske någon pucken och så överbelastar något lag och så vänder det igen och så dumpar man åt andra hållet. Det blir inte så rolig hockey i längden. Precis. Så svensk liksom, storhet historiskt har ju varit ändå att vi har kunnat utveckla kreativa spelare på en stor is som också har klarat sig väldigt bra i NHL, någon lite mindre rink. Mm. Och då är man tillbaka till det här. Har du spelet i dig så kan du anpassa dig till de små, mindre rinkarna. Så att, det är en viktig fråga, tror jag. Jag tror, och jag känner lite grann, att Hockeyförbundet börjar
trycka på det här med spelförståelsen och att den är viktig och att den är kanske det som vi måste jobba med ännu mera. Speciellt på de här unga spelarna som kommer. En agent som sa någon gång att man inte fick, om man har som råd nu så man backcheckar så hårt så när man vinner pucken så vågar man byta för man orkar inte vara kreativ. Liksom, det är inget bra om det blir så. Det är den absurda borträndan i detta. Som sagt, vi ska försöka gå vidare lite grann här. Och Garpen, du ska få köra dina tre snabba frågor till Mats. Ja, det är inga konstigheter där. Men vi drar igång direkt här. Och det här är ett påstående som jag har. Och jag påstår att Frölunda har för dåliga målvakter. Och då menar jag att de har inte de här matchvinnande målvakterna för att ta SM-guldet. Då säger jag att de har fantastiskt bra målvakter för de pengarna de lägger på målvakterna. och det kanske de har, men det betyder inte lika med SM-guld, men det är ju en medveten strategi som de har. Ibland måste man också reflektera vad folk kostar, tycker jag. Ja. Det är klart att någon annan har en dyrare målvakt som är mer etablerad och bättre kanske på pappret, men Lasse Johansson har gjort det lysande nu, fast han nästan inte fått spela under säsongen, så har han ju gjort ett fantastiskt slutspel, så. Och han håller på och växer in i det, så han kanske kan bli, men som man tittar på han, eller på de här två målvakterna just nu, så är de inte, de är inte skillnaden när det väl ska spela som den ädlaste valören av medaljer som guld, så att de uppfattas inte så, kan jag hålla med om. Nej. Och jag hoppas för alla som är på Frölunda att de gör det och överbevisar mig och många andra som tycker det här. Det andra är väl egentligen den här, du var inne på revisionen, som jag tror lever kvar lite grann, att den kanske har ändrats och dämpats lite grann, men jag tror någonstans att Frölunda vill bli en maktfaktor, inte bara i Sverige utan i Europa, att man ska vara en av de här klubbarna som dominerar europeisk hockey. Och för att göra det så tror jag att man måste bygga en ny arena, få en matcharena av klass för att kunna få in ännu mera pengar i sin verksamhet. Ja, och det tror jag är helt rätt. Jag vill ändå säga att jag tror att Frölunda har vacklat de åren sedan jag slutade där, huruvida Europasatsning är viktigt eller ej. I början sa man att det inte var viktigt. Men jag tror att man i Frölunda idag känner att det är viktigt att bygga nya kommersiella intäkter för Frölunda. Och då är arenafrågan en sådan. Europa är ju egentligen ett sätt att utveckla spelet och få vara liksom, kunna få in mer pengar och på så sätt kunna ha en större pengar på sig. Så både arenafrågan och Europafrågan hänger ihop med att få mer intäkter för att vara konkurrenskraftig i framtiden. Sen tror jag att visionen idag handlar mer om Götaplatsen. Man pratar mer i de termerna. Vi siktar nog bortanför Götaplatsen och landade på Götaplatsen. Mm. Men ja, det, Europa och arena är viktigt för Frölunda för att få en bättre ekonomi. Och framförallt kunna få in liksom företagen i det här, att de har liksom de här möjligheterna att gå på matcherna på ett bra sätt och representera både sitt företag med det som vad det innebär, men även ha en schysst arena och titta på de här hockeyn då, som ska vara i klass med toppen av Europa eller toppen av Sverige. Du, jag har egentligen två frågor, det är tre snabba, men jag måste bara trycka in. Jag brukar ha den bästa spelaren genom tiderna, men innan där så damhockey på tapeten. Och vi, för att utveckla hockey i Sverige så måste vi få in damhockeyn. Vi måste utveckla damhockeyn, vi måste göra det bättre. Frölunda har inte heller något damlag. Nej, och det bör de ju ha såklart, av inte annat, liksom, av någon form av anständighetsskäl. Den frågan har ju även varit upp under min tid. Som Göteborg har ingen damhockeykultur just nu. Och för närvarande finns det ett lag som heter Göteborgs hockeyklubb som är tjejer där, bland annat Fredrik Pettersson är aktiv och Börje Salming är med och stöttar. Och den satsningen skulle Frölunda absolut ställa sig bakom och kanske låta de här tjejerna vara en del av Frölunda-kulturen eller indiankulturen, så man blev en del av Frölunda-familjen, så man visade aktiv handling på att man stöttade det. Och jag tror det är så viktigt när man bygger upp någonting, det här med varumärket Frölunda, att man heter Frölunda istället för något annat lite mindre namn, just för att sända rätt signaler ut i hockey-Sverige, att vi står bakom det här, de heter Frölunda. För jag var involverad i Djurgården och jag ville få in damlaget i Djurgården, då sa man också nej. Men nu har man ett lag som heter Djurgården istället för Segeltorp, och det gör en stor skillnad.
just med de signalerna som man sänder ut i hockeysverige, att vi bryr oss, vi vill ha ett, vi stöttar det här, för att sen de här mindre klubbarna då också ska liksom jobba med det här och bygga vidare för, så att det blir ungefär som här hockeyn har sen. Och det är ju så idag, för att liksom vara en samhällsmedborgare och liksom accepterad aktör, så är det ju som du säger, Johan. Samtidigt så tror jag faktiskt, utan att jag har 100 koll, men jag tror att Skellefteå la ner sitt damlag för några år sedan. De hade ett i riksserien och stängde ner det. Mm. Och de är ändå rätt så bra, och kommunen där uppe är liksom pro deras verksamhet. Så nu vet jag inte hur de stöttar dem, och istället, de gör säkert något smart för att liksom visa på att de i handling stöttar, men jag delar det, att man ska dra nytta av varumärkena såklart. Ja. Bra, då är vi inne på det här med bästa spelaren. Vissa lag är det lite lätt att ta ut den bästa spelaren genom tiden, men man tittar på Frölunda så är det inte lika lätt längre. Det är många riktigt bra spelare som har spelat i Frölunda, gått genom Frölunda och varit i Frölunda genom åren. Det har ju ett gäng spelare som har sina tröjor upphissade i taket. Bland annat Stefan Larsson, Patrik Kahnbäck som jag har spelat med en gång i tiden. Jörgen Pettersson, och du har Lars-Erik Lundvall och Ronald Pettersson. Mm. Men jag tänkte nog ta en som inte är uppe i taket ännu. Jag tänkte säga Niklas Andersson. För mig känns han under den tiden han har varit där och kanske betytt mest för Frölunda. Så ja, jag väljer honom helt enkelt. Ja, och jag kommer inte säga emot dig. Niklas kom ju mitt andra år i föreningen och var med nästan alla, slutade ett år innan jag slutade. Eller fick sluta, de fick skicka ut mig med badvattnet. Men Niklas har betytt extremt mycket för Frölunda, och han betydde också mycket när han slog igenom när han var väldigt ung. Så han har ju både liksom varit med som 18-19-åring, 16-åring säkert när han började, och man kanske lämnade när han var 18. Han var ju med när liksom Frölunda liksom gjorde satsningen upp igen. Conny Evensson har betytt mycket, tror jag, för Niklas. Conny som var kanske den bästa tränaren som varit under mina år. Niklas Andersson, Jonas Jonsson, den kombinationen. Jonas Jonsson kanske inte har fått den uppmärksamheten han borde ha i Frölunda. De två tillsammans skapade träningskultur, tävlingskultur, men också en öppenhet att uppmuntra unga spelare. Och det kanske inte alla historiskt i Frölunda har gjort. Vad jag har hört så har det varit ett av bekymren. Mm. Att man inte, alltså lite grann av den nackdelen med omklädningsrumskulturen. Mm. Lite penalism och lite liksom, kommer inte att ta mitt jobb attityder. Niklas Andersson och Jonas Jonsson tillsammans stöttade allt unga spelare och uppmuntrade dem till att bli bättre. Det har jag varit väldigt glad att få vara en del av, att följa den fantastiska utvecklingen. Och nu när man säger, när man tar ut den bästa spelaren, nu tar man ju ut en spelare som har varit lite över tid. Annars har du har ju Erik Karlsson, och du har ju Sten, och du har ju vad heter han? Ja, du ska Louis Eriksson, glömma Daniel Alfredsson, alltså, Daniel Alfredsson, och du har Lundqvist och så vidare. Men jag tycker, ska man ta ut en spelare i en förening så måste de ha varit där över tid, så att man verkligen har satt avtryck i den föreningen på det sättet som man ska göra. Och då tycker jag både som person och hockeyspelare, ja, Niklas Andersson är nummer ett för mig. Men kan man säga då att Niklas, är han den som har gjort mest för varumärket Frölunda utåt sett? Alltså, det är ju, jag vet inte hur man, en sån som Henrik Lundqvist, han förknippas ju med Frölunda, men gör han det mer än vad han gör för New York Rangers? Jag vet inte. Jag tycker, när jag tänker på Niklas Andersson tänker jag på Frölunda mer än vad jag tänker på alla hans klubbar han har spelat i NHL. Mm. Med Henrik Lundqvist tänker jag mer på New York Rangers än vad jag tänker på Frölunda. Så att, ja, jag skulle nog vilja säga det. Hockeymässigt och kulturmässigt så tror jag Niklas har bytt ut mer för Frölunda. Möjligtvis liksom den extroverta delen hos Henke. Niklas har inte varit så sugen på att liksom synas någon gång. Han var alltid liksom hellre bakom än längst fram. Så jag tror att utåt sett såklart att Henke är jättestor för Frölunda. Men jag delar det. Att jag skulle inte vilja byta ut Niklas mot en enda annan spelare som vi har haft hos oss. Däremot såklart lockout-året Johan, när vi var i Frölunda Borg och vann över er, när du och Niklas stod i båset. Alltså, även då, under den tiden, hur bra Niklas var. Alltså, Niklas hävdade sig extremt bra lockout-året, eller han och Jonsson och Kallio, den kedjan, och även Martin Plyss. Vi hade andra spelare som, det är därför jag säger att lockout-året, det vi gjorde, det är bra det året.
att vi byggde ett bra lag. Mm. Alla var bra och jag vet att Niklas var fantastisk under det året i den konkurrensen. Jag tror han gillade nog det också att få tävla med så bra spelare igen. Och bra spelare blir bättre när man spelar med bättre spelare, så att han lyfte sig upp till den nivån. Det är ju det som är den stora skillnaden på många spelare, att man klarar av att lyfta sig upp till den nivån man spelar på. Exakt. Det är dags att runda av härifrån podden, tänkte vi. Men stort tack till dig, Mats, för att du tog dig tid att ställa upp och diskutera Frölunda. Ja, tack för att jag fick vara med. Ja, det var grymt. Och stort tack, Garpen, för att du var med igen. Tackar. Vill ni lyssna på de andra delarna i podden så finns det alltså att lyssna på Nordic Pets hemsida, YouTube, Soundcloud och iTunes. Som sagt, stort tack och så hörs vi igen nästa vecka.